Så jag pallar inte att du ska bara byta skola. Kan du läsa igen vilket det var som skulle byta till mig? Men ni vet ju redan. Men jag minns inte vilket det var från er klass. Från min klass är det A-gruppen och från er klass är det B-gruppen. Alltså Saga, jag, Fatou, Justin, Denise, Emilio, Märta, Sara, Helena, Viktor och Alex och bla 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 bla. Ni vet ju redan, ni har fått mejlet. Jävla fan, måste skolan renoveras just nu när allt äntligen har blivit så bra? Ja, vi hamnar i alla fall tillsammans, det är ju bra. Inte Roshan. Men så det är ingen fara, vi kommer att fortsätta hänga till skolan. Men tyst, allt kommer bli helt annorlunda nu. Men ta det lugnt, inte hans fel. Tja. Roshan, du och jag kommer i alla fall gå kvar i samma skola. Ni vet. Jag kommer i alla fall gå kvar i samma klass som Brut. Bra va? Men driver du med mig? Du kommer till exempel inte gå med Viktor eller Märta. Jag tänkte inte så långt. Nej, men du kanske borde tänka till lite när du går i korridorerna och ler medan alla är skitledsna. Sorry. Men det blir i alla fall bra med skolfesten. Ja, utom att det inte är en, utan det ska ju vara två. Både Ella har en och Nadja har en annan. Ja, men vilken ska ni gå på? Jag går väl på den som det kommer mest folk på. Alltså jag orkar inte. Jag kanske inte går på någon alls. Alltså jag kan typ byta en svartare. Jag får inte gå i samma klass som Roshan. Jag får inte gå i samma skola som Roshan.